då tänkte jag visa er hur man gör, inte slag den här gången, sån här fake nagel, jag kallar det. Det är en sån här, jag vet inte vad de här kallas, men jag glömde. I alla fall sån här. Ja, jag visste, men ja. Jag tar för stora för mina naglar, jag är ju stora. Och ja, då behöver ni en nagelfil om ni vill ha, så ja. Det måste ni ha en sax, sån här. Ja. Och en tejp istället för nagellim. Jag kommer använda nagellim. Eller kludd eller någonting som är stickigt eller något sånt. Ja, först ska man... denna, så den är för lite stor. Men då ska ni vattna den igen. Säga hur mycket stor vill ni ha den, eller och jag vill ha den typ som inte så där stor, men lite stor typ. Så här, så att ja, och sen nu när denna är klar så här, det ska inte bli så, det ska bli finare, då ska ni sträcka ut den så att det blir inte rund, så att ja, men i alla fall så här, och sen tills det blir en bra size. Denna blev bra, men och sen ja, denna, om du vill att de här ska bort kan jag göra med saxen. Ja, nu ska jag göra på fyra. Då ses vi. Nu har jag gjort ena sidan. Andra ska göra. Så. Båda sidorna är klara. Nu. Alltså det här är för litet, men. Ja. Alltså nu ska ni vattningen. Lägga den eller tejpa den. Eller ja. Vi ska använda lim. Så ja. Jag menar nagellim. Alltså. Och så där. Ja. Nu fick vi det här. Ja. Så. Och sen om ni gör den inte rak här uppe så kan ni raka till det. Eller vill bli lite kortare. Så nu ska ni måla och jag har såklart min en av mina nagellack som ni kanske såg på video. En video som jag har gjort alla mina nagellack. Och då ska jag öppna. Och målaren. Ni kan måla vad ni vill. Alltså så att den ska inte visas att det är inte en nagel. Men ja. Men när jag målade klart alltså. Och denna är en lager och det ser riktigt bra ut. Om ni vill så kan ni göra extra saker typ som filar eller något. I alla fall så är ni klara med ena nageln och det gick väldigt bra denna gången. Och det är jättefint. Om ni vill testa det så kan ni. Jag säger inget. Och ja. Så kan jag också testa det på andra naglarna. Typ.
Jag klarar att testa det på den här pekfingret. Jag bara, den är väl jättefin. Den ska jag testa med. Nu först ska jag se mycket lång. Ända till gulan. Alltså gula, ja, sådär. Vänta, jag måste se om rosa nu. Kan det vara rosa? Annars ska jag ta den. Och japp, man kan ta rosa om man vill, men jag bryr mig inte. Eller, jag bryr mig om den här. Då ska man bryta ut det. Jag ska visa er andra metoden med vatten igen. Med tejpet. Om du inte har nagellim eller... Ja. Det här som där... Klippa. Så. Så. Vilken ska jag? Jag gjorde den här. Så det ska jag göra. Och sen ska man fila ner här så att det blir lite så långt. Och så där blir det då. Det blir jättebra. Och sen på tejpet, man har ju lite tejp i alla fall. Och då tog jag den här tejpet. Den var lite vitt från nagellacken, men... Och sen ska ni rulla den sådär så att den som är jätteklippiga står. Och sen ska ni... Mätare. Och sen klippa det lite. Ja, och sen. Sen lägga det i era nagel. Och sen ja, lägga den här. Det blir bättre om ni gör med vattennagellim. Eller så kan ni använda kludd. Det blir perfekt. Och tack för att ni såg denna video. Med full kunskap. Alltså jag vet inte varför jag säger det, men det jag älskar att säga kunskap. Jag vet inte varför man... Det är som att man har typ kunskap. Ja. Och tack för att ni såg denna video. Prenumerera, likea, annan video. Hejdå!